Och vi ska börja i regeringskansliet. Vi ska nämligen träffa bostadsminister Johan Danielsson. Han är med oss på länk. Så hej och välkommen, Johan. Hej. Jag vill inleda med att tacka för inbjudan till denna intressanta och viktiga bostadspolitiska konferens. Jag vill också rikta ett stort tack till Hyresgästföreningen som organiserat det här. Tyvärr kan jag inte delta i person under dagen, men vill ändå passa på att skicka denna videohälsning. I en orolig tid står regeringen redo att vidta de åtgärder som krävs här och nu för att trygga människors möjlighet att känna trygghet i sitt boende. Det visar inte minst vårbudgetens förstärkta bostadsbidrag till barnfamiljer och garantitillägget för pensionärer med låga inkomster. Regeringen fortsätter också det långsiktiga arbetet för fler bostäder, och det är det jag vill lägga fokus på här idag. För bostaden är en central del i varje människas liv. Den avgör vilka arbeten man kan ta, vad man kan studera och hur mycket av ens vakna tid som går till pendling. Men, och vi ska alltid säga som det är, för många människor i Sverige idag fungerar inte bostadsmarknaden. På många håll i landet är bostadssituationen svår, inte minst för det som står långt ifrån bostadsmarknaden, däribland många av våra ungdomar. Samtidigt kommer rapporter om att bostadspriserna nu nått nivåer som omöjliggör för personer i kritiska yrken som polis, sjukvårdspersonal att flytta och ta jobb i till exempel Stockholm. Också för det som söker en hyresrätt finns det svårigheter. Den samlade bilden är naturligtvis mycket allvarlig. Det finns det som behandlar hyresrätten som något tillfälligt och flyktigt. Som endast ett steg på väg till ett ägt boende. Jag delar verkligen inte den bilden. Och det bekräftas även i er senaste hyresgästundersökning. Alla boendeformer behövs. Mitt budskap som bostadsminister är tydligt. Jag vill se fler bostäder över hela landet som vanligt folk har råd att bo i. Det handlar om fler hyresrätter, fler bostadsrätter och fler småhus. Bostadsbyggandet har under lång tid varit lågt i förhållande till befolkningstillväxten. Det är därför glädjande att byggandet har ökat kraftigt och att vi enligt Boverket sedan 2018 har börjat beta av det underskott av bostäder som vi byggt upp. Men det här är inte läge att luta sig tillbaka. Håll i, håll ut, sades det ofta i pandemin. Det gäller också i bostadspolitiken. Det är därför beklagligt att investeringsstöd till hyresbostäder har avskaffats på initiativ av de högerkonservativa i riksdagen. Till och med mars 2022 hade över 19 miljarder kronor i investeringsstöd beviljats för byggandet av fler än 53 000 hyresbostäder. Vara närmare 6 500 bostäder för studerande. Mer än hälften av de här bostäderna är färdigställda. Tack vare investeringsstöden har bostäder kunnat byggas med över 1 500 kronor lägre månadshyra. Det här har gjort stor skillnad i människors plånböcker. Att det fungerande stödet nu avskaffats kommer att få konsekvenser i form av färre nya hyresbostäder i landet framöver. Men vi kan inte bara beklaga oss. Arbetet måste fortsätta framåt. För att underlätta byggandet av både flerbostadshus och småhus har regeringen föreslagit att en ny aktör, certifierade byggprojekteringsföretag, ska införas i lov- och byggprocessen. Syftet är att lösa problemet med att kommuner tillämpar byggreglerna olika. Det kommer att leda till ökad förutsägbarhet och effektivitet i byggprocessen. Jag hade också glädjen att personligen delta vid släppet av rapporten Plats för fler bostäder som ni på Hyresgästföreningen arrangerade i februari och som bland annat handlade om hur vi får fram mer mark att bygga på. Där passade jag på att berätta om det arbete med att ompröva många av de riksintressen som potentiellt kan komma i konflikt med bostadsbyggandet. Regeringens ambition är just att områden av riksintressen kraftigt ska minska. Både vad gäller antal och sammantagen yta. Därför kommer nästan 15% av alla riksintressen inom kultur- och naturvårdsområdena att aktualitetsprövas under året. Bostadspolitik är dock mycket mer än bara bostadsbyggande. Det handlar inte minst om en politik som stärker människors möjlighet att efterfråga en bostad. Jag vill därför särskilt nämna den stora bostadspolitiska utredning jag nyligen mottog. Många, inte minst de med svag socioekonomisk ställning, har idag svårt att skaffa en bostad.
Utredningen En socialt hållbar bostadsförsörjning har därför haft i uppdrag att lämna förslag på hur bostadspolitiska verktyg kan användas på ett sätt som ger hushåll möjlighet att kunna skaffa en bostad som svarar mot just deras behov. Utredningen har bland annat föreslagit en ny bostadsförsörjningslag, hur trösklarna kan sänkas för att hyra en bostad, hyresgarantier för barnfamiljer och en mer träffsäker bostadsförmedling. Utredningen har även lämnat förslag för att det ska kunna byggas fler bostäder som vanligt folk har råd att bo i. Bland annat föreslår man förändrade upphandlingsregler för allmännyttan och en ny stärkt idéburen sektor. Jag ser fram emot att höra vad alla remissinstanser tycker om förslagen. Och jag vet att många av er här i rummet nu kommer att lämna svar när det här förslaget är ute på remiss. Med det vill jag återigen ta chansen att önska er en mycket trevlig konferens. Tacka för inbjudan och hoppas att ni är snälla mot min statssekreterare Mattias Landgren som i min frånvaro kommer att hoppa in i samtalet efter denna videohälsning. Tack! Precis. Bostadsministern får en applåd ändå. Ska vi vara snälla mot den här mannen? Vi ger honom en applåd också. Mattias Landgren, han är statssekreterare. Hej Mattias och välkommen hit. Tjena Mia, tack så hemskt mycket. Jag fick muta honom lite extra för att säga det. Ja, precis. Men det gör ju oss bara ännu lite mer på tårna. Ja, det är bra. Publiken här. Så att, ni kommer också få ställa frågor så stort här så småningom, ska jag säga. Du, jag fångar bara en boll där från ministern. Han pratade om att ni vill ompröva många av de här riksintressena. De ska minska både i antal och yta och 15%, sa han, ska aktualitetsprövas. Ja, men riksintressena, var vi än vänder oss i landet, och om vi pratar med kommunföreträdare, landshövdingar, byggbolag, var katten som helst, så kommer den här frågan upp om riksintressena. Man tycker det tar lite för lång tid, man tycker det blir onödiga kostnader. Vi har, jag vet inte om man ska säga anekdoter, men när man pratar med kommunalråden nere i Malmö, de höll på att utveckla hamnområdet. Då kommer en liten padda simmande in. Ja. Ja, groda, padda. Ja. Jag vet inte vad den korrekta benämningen är. Men den kostar 250 miljoner, tror jag. Mm. Och då var den på det sättet. Den var rödlistad i Sverige, men det var den inte i Danmark. Och hade den simmat över. Alltså, så här. Riksintressena är väldigt viktigt. Så är det. Det är en jättestor process som vi hade på 70-talet. Det tog årtionden för ordning lagstiftning. Men vi kan konstatera att det där har inte blivit riktigt som vi hade tänkt. Men det är en jättefråga. Det är en jättefråga. För det är ju många som tycker att det är viktigt också. Det är många som vurmar för den här grodan. Eller om det är... Jajamän, absolut. Och det är just det som är den här jättesvåra balansgången. Men vi kan nog konstatera när man går tillbaka och en tjänstemän går tillbaka, så var det på det sättet att det har svällt till en, ja, ska man säga, inte amöba, men svält lite för stort i förhållande vad politiken avsommade. Och frågar vi igen riksdagen, ja, då är nog alla överens om att det här måste vi göra någonting åt. Sen kommer den här tricky pointen. Mm. Hur ska vi balansera detta? Och det är liksom tidigt. Det kommer det säkert bli diskussion om. Du, de här tre utredningarna som ministern också nämnde. Vi ska nämna en utredning som faktiskt inte ligger hos er, men vi nämner den ändå. Det är den här berömda BUMS-utredningen, ja. Bostadsbidrag och underhållsstöd. Ett av deras förslag är att man ska ersätta bostadsbidraget med ett nytt bostads- och familjestöd, för man vill stötta svaga hushåll och barnfamiljer. Vad säger du om det? Nej, men jag ska inte säga, och nu blir det lite tråkigt politiskt svar, särskilt i ljuset av att det där ligger på ett annat departement, på socialdepartementet. Men de är inte här och lyssnar. Nej, de är inte här och lyssnar, men man brukar få ett samtal sen om man har sagt någonting på någon annan politikers område. Men hur som helst, det här är jätteviktiga frågor, och vi ser väldigt fram emot att ta del av remissinstansernas synpunkter. Den ska vara inne nu den 10 juni, ja, så det är full fart på den aktiviteten, vet jag, hos mina kollegor på socialdepartementet. Och som du ser så duckar jag ganska mycket. Men det här är ju enormt viktiga frågor. Är det på det sättet att vi kan gå fram så småningom i lagstiftningen, då är det ju en stor förändring i förhållande till ja, bidragssystem med mera. Jag kommer själv också ihåg den här biten när man själv hade bostadsbidrag. Jag hade när jag var student. Och just den här utmaningen sen, att sen bör man jobba lite grann också. Ja, då var man tvungen att återbetala stödet. Det blev lite jobbigt, om jag uttrycker mig på det sättet. Och då hade jag en väldigt bra situation. Det var inte så att man stod på bar backa som många andra gör. Mm. Och det där är någonting som också ska tittas på utredningen. Jag ser fram emot det här. Och vi kommer säkert in på det, Mia.
Men sen är det ju såklart, vad kan vi få igenom i riksdagen? Ja, det spelar ju också roll. Om vi går in på de andra två utredningarna där som ni ju, som ligger hos er, startlån för förstagångsköpare. Där är remisstiden går ut 26 augusti, tror jag. Ja. Och där finns det då ett antal förslag. Det här startlånet ska garanteras av staten upp till 95% av bostadens värde. Det är 10 procentenheter mer än bolånetaket. Och den här utredningen har ju redan, får man säga, väckt väldigt starka känslor. Ja, det har den gjort. Vi är återigen här. Vi väntar nu på remissinstanser. Eva tycker har gjort ett väldigt gediget arbete. Det är ju på det sättet att när man ska in på den, man ska säga, köpta marknaden, får man säga så, så är det på det att det är väldigt stora trösklar. Och det som då föreslås med 250 000, ja, det gör en väldigt stor skillnad för vanligt folk. I Stockholm är det en väldigt speciell bostadssituation, men ute i landet så gör det en extremt stor skillnad i förhållande på hur man kan dra ner antalet åren i förhållande till vad man måste spara för att komma in. Sen så vet vi att det här väcker reaktioner. Det väcker känslor. Det riskerar att höja bostadspriserna, driva på utvecklingen. Ja, det finns ju en sån resonemang i utredningen där de tar upp den här aspekten. Och samtidigt så menar de att ja, det kanske det gör, men ändå så är det här ett bra sätt att försöka gynna förstagångsköpare på marknaden. Mm. Och det där kommer vi kanske aldrig veta förrän vi vet svaret. Och även på det sättet så kan vi konstatera att priserna har stigit så här i hela landet. Så det där är såklart någonting som man kommer, om det här skulle genomföras, kommer alltid att debatteras fram och tillbaka. Ytterligare kritik mot den här är ju att det spelar ingen roll egentligen i längden, för det är amorteringskravet som är den verkliga elefanten i rummet. Amorteringskravet finns där för att en anledning i förhållande till att vi inte vill öka skuldsättningen. Och sen så är det återigen de här bitarna. Det är ju också därför vi tittar på hur vi ska kunna gynna den här kategorin av köpare, om man får uttrycka sig på det sättet. Kommer alltid finnas de här motstående intressena. Alltid. Och det är ju det som också är utmaningen. Du, nu är ju inte remisstiden slut på den här utredningen, men är det här er politik? Vi har ju tillsatt en utredning, och är det på det sättet så är det ju som så att vi vill ju, när vi sätter tillsätt, oavsett vilken politisk färd det är, när man tillsätter utredningar, då vill man ju ha in tankar i förhållande till det man vill politiskt och se huruvida flyger detta eller flyger det inte. Och då är det ju på det sättet också, som ni vet, att utredaren är en självständig myndighet, lägger egna förslag som sen remitteras ut. Och det är ju extremt viktigt. Ibland kan man tänka så här, men det har ingen betydelse vad remissinstanserna tycker. Jo, det har en jäkla betydelse på den svenska. För här ser vi då om utredarens förslag också flyger, om man får uttrycka det lite raljant, utan att vara det, i verkligheten. Och vad säger du om det här då? Nu är inte remisstiden slut, men mycket, mycket väsen har det blivit om den här. Vad tycker du? Flyger förslaget? Det tänker jag faktiskt inte svara på. Mia. Måste alltid försöka. Ja, den är rätt. Ja. Den är rätt. Den tredje utredningen är den som bostadsministern nämnde här också, Carolina Skog, som den bostadssociala utredningen. Där förslagen är till att staten måste ta ett större ansvar för bostadsförsörjningen. En ny nationell handlingsplan vill hon se. Det ska bli obligatoriskt för kommuner att lämna hyresgarantier till barnfamiljer mot en statlig ersättning, och turordningsreglerna i kötiden ska man också kunna ta lite mer hänsyn då till behovsbaserade individer och familjer. Vad säger du om den utredningen? Jag tror att Carolina sitter här också i vad heter det, publiken, och kommer säkert höras under dagen här. Nej, men det här är en väl genombetad utredning. Man hör lite, hur ska man uttrycka sig, innan remissvaren kommit in så hör man hur det tisslas och tasslas. Det generella man hör i förhållande till olika intressenter, det är att ja, men den är en bra första steg. Den går inte tillräckligt långt, utredningen, beroende på vilken man frågar. Jag tror att det här är en väldigt bra grund att stå på. Och det är ju på det sättet att när man klampar in på det kommunala självstyret, då rör man sig på minerad mark. Och det vet ju alla ni här i Hyresgästföreningen. Det är enormt minerad mark. Och inte minst när man går över vattnet, det vill säga till riksdagen, eller när man pratar med SKR. Men jag tycker det här är en väldigt bra grund att stå på. Och många säger att ja, en bra första bit, det skulle gått längre. Och samtidigt som lever vi i en politisk verklighet också i förhållande till att man kanske behöver ta små steg för att sen kunna komma vidare de här bitarna.
Det är väldigt viktigt att man, jag tror att det var på mentometerbiten också, att man vill ha en stabilitet. Och man kan väl konstatera på det sättet, när det gäller just bostadspolitiken, så kan man diskutera, har det funnits en stabilitet i den politiska världen om detta? Ja, det kanske inte har gjort. Och en som väldigt konkret sak, det är att det finns ju ett bostadspolitiskt mål som ändrades om, jag tror, ett år efter alliansregeringen tillträdde, som jag tror många ville justera, men det är väldigt svårt att få med riksdagen till att hitta ett nytt bostadspolitiskt mål. En bostadspolitisk överenskommelse skulle man kunna se fram emot som väljare, med lite långsiktiga, tydliga spelregler. Ja, men du har helt rätt, Mia. Och i mitt tidigare liv så var jag statssekreterare på infrastrukturdepartementet och höll på med infrastruktur. Och jag tycker det på det sättet. De går ju lite grann hand i hand också, infrastruktur och bostadspolitik. Och då är det på det sättet att här behövs egentligen de här långsiktiga politiska överenskommelserna, spelreglerna. För lika väl som man inte vill ha en hack i infrastruktur vad vi ska satsa på, så vill man inte ha ett hack i kurvan hur man ska ha en bostadspolitik. Men tycker du att det finns mån för en sån överenskommelse? Nej, idag finns det inte det. Och jag är väldigt ärlig med det. Vi närmar oss val. Och då är det på det sättet. Jag gillar ju lite, vad heter det? Nej, men jag gillar ju lite idrottstermer. Just nu är det lite silly season i riksdagen, om man uttrycker sig på det sättet. Och det är inte så konstigt. Nu ska vi vinna väljare. Man letar inte alltid efter samförstånd, utan istället i förhållande till hur man kan attrahera väljare i den här biten. Men efter valet, demokratin har sagt sitt. Vi vet hur det ser ut efter den 11 september förhoppningsvis. Då menar jag att här bör man försöka hitta tillbaka till ett samtal. För det är så pass viktigt för Sverige. För jag tror att det var på det sättet. Ni har ju 500 000 medlemmar i Hyresgästföreningen. Men det är många fler som bor i hyresrätt. Och här är det väldigt viktigt för hela Sverige att politiken faktiskt försöker koka om och hitta någonting. Men du, kommer du säga så även om inte ni sitter i regeringen då? För det brukar alltid vara de som sitter i regering som vill ha överenskommelse. Nej, men jag tycker faktiskt att det är på det sättet att det där är viktigt att man har. Men det då ska där vi komma tjänar, ihåg det om ni hamnar i opposition. Absolut, det tjänar Sverige väldigt väl i de här bitarna. Det är väldigt viktigt. Du, vi ska inte släppa den här bostadssociala utredningen, för jag tyckte, och jag vet inte om ni håller med mig här i publiken, att det du säger, det är att ja, det är ett bra förslag i den här utredningen, det är minimum det vi kommer genomföra. Var det inte det ni hörde också? Jag hörde nog lite fel. Ja, då får du förklara igen. Nej, men det är på det sättet. Jag tycker det är bra genomarbetat förslag, precis som jag sa på Evas förslag. Bra genomarbetat förslag som nu vi väntar med väldigt spänt intresse på vad remissinstanserna tycker och tänker omkring. Sen kommer vi att försöka gå vidare i de här bitarna. Och givetvis hoppas jag på att det är vi som får lägga fram det efter valet. Mm. Vi kollar vad ni tycker om de här tre utredningarna. Så ta fram era telefoner och så går ni in på menti.com. Och så får ni svara på den här frågan. Vilken av de här tre utredningarna tycker ni är viktigast? Ja, ni ska inte låta er luras där av den där stapeln. Det är bara tre som har svarat än. Så att, Man kanske har hört mest också, tror inte det, Mattias, än så länge om den här bostadssociala utredningen. Det har ju varit en del. Ja, nej, men det är ju på det sättet. Och när man tittar också på den här fantastiska rapporten som ni har plockat fram här på Hyresgästföreningen, så blir jag inte förvånad över att vi är längst ut till höger där. Det är den bostadssociala utredningen som vinner ganska tydligt här. Håller du med publiken? Är det den som är viktigast? Nej, det beror på såklart vilken man frågar om. Alla tre, nu återigen tråkigt politiskt, alla tre är viktiga att ha tillsatt utredningarna. Så måste man säga när man är politiker, ja, lite så, helt enkelt. Ja, absolut. Några tydliga vallöften har vi ju inte fått. Nej. Än. Nu sitter ni ju i regering och så brukar ni säga så här, nu är vi regering. Det sker någonstans någon omsvängning till att ni blir ett parti. När kommer den? Nu blir jag tyst, inte ofta blir jag tyst. Mina tjänstemän tycker, vad är hänt här med Mattias?
Jag tror att det är på det sättet. Och det tenderar, jag tror att statsvetare kan rätta mig på den här punkten. Men det känns som man tenderar att vallöfterna kommer lite senare. Partierna håller på korten. Vi spelar korten ganska som ett pokerparti. Man håller dem ganska nära kavajfickslaget och sen spelar man ut dem där. Man tittar lite grann på vad andra partier tycker och tänker om. Sen är det på det sättet, Mia, att givet det säkerhetspolitiska läget vi befinner oss så tror jag att man avvaktar lite mer nu. Man måste veta en del förutsättningar i förhållande till just det säkerhetspolitiska läget innan de här kommer ut. Man kan väl konstatera det på det sättet att nu börjar valfilmerna också komma ut. Det är första tecken på att vallöftena kommer. Och det är därför det också ibland är på det sättet att, och nu ska jag vara lite ärlig, nu trampar vi lite grann vatten i vissa frågor som du säkert kommer ställa till mig i förhållande till vad vi tycker och tänker framöver här. Och har inte exempelvis Socialdemokraterna en bostadspolitik? Vad vill ni göra i förhållande till valet? Det här kommer jag inte riktigt kunna svara på som det ser ut nu, just med tanke på att vi inte har lanserat vårt valmanifesten. När kommer det då? Det vet jag inte. Det är chefen som bestämmer. Chefen bestämmer, men jag tänker någon gång före Almedalen. Det kommer ju många utredningar på det här området och har gjort det under väldigt många år. En röd tråd som man ser också när Stefan Attefall, Kristdemokraten, var minister och i de olika regeringarna är att vi går sakta men säkert, du får korrigera mig här om jag har fel, mot en mer centralt planerad bostadsförsörjning. Är det så? Jag tror att vi ser det, och det är också de här utredningarna som vi tittar på här och pratat om här, att man vill ta ett steg åt det hållet. Och jag tror det gäller alldeles oavsett egentligen vilket politiskt parti. Men sen är det alltså återigen den här balansgången i förhållande till det kommunala självstyret, SKRs uppfattningar. Och det är liksom som är tricket här. Och det är just därför också, Mia, som jag säger att jag tror egentligen att man kan, om man för det samtalsklimatet faktiskt sätter sig ner över blockgränserna, hur de nu blockgränserna ser ut ska man väl också säga, för att diskutera hur kan vi komma fram här. För det här är något som typiskt ska gynna Sverige. Och återigen, det är inte bra till exempel när vi har kört investeringsstöd och sen plockar sig bort av en budget man kör position, plockar bort de här bitarna. Och då är det ju på det sättet, alltså oavsett vad man tycker och tänker om investeringsstödet, så är det på det sättet att företag har ju anpassat sig detta. Vi har förväntade hyresgäster som ska flytta in. Och nu, det vi hör nu är att nu skjuter man upp det här på framtiden. Och det innebär att en del projekt inte kommer igång. Och då vet vi alla, precis som undersökningen visar här, att vi behöver bygga mer. Men du, det behövs ju då en bostadspolitisk överenskommelse, kan man ändå. Jag tycker det. Ja, då återkommer vi till dig efter valet, även om ni sitter i opposition på den. Bostadspolitiken är ju supercentral för alla oss. Vi bor ju alla någonstans och vi bryr oss alla oerhört mycket om de här frågorna. Ändå är det faktiskt så att bostadspolitiken nästan aldrig blir en stor valfråga. Varför inte då? Jag vet faktiskt inte, och det har jag funderat på ganska mycket när vi i december tog, eller när jag kom in i december som då statssekreterare. Varför har det inte blivit mer? Nu tycker en del att jag har fel eftersom ni är djupt involverade i detta. Men när man då tittar i förhållande till vad som engagerar välja, så är det inte så mycket som man kanske tror, just med tanke på det säger. Alla ska ju ha någonstans att bo. Jag tror kanske att den där kommer upp nu mer och mer. Vi ser ju utmaningarna, och det menar jag är en del i förhållande till vad som händer i samhället. Vi ser utsatta områden med mer. Allt detta har ju också en grund i hur du bor. Liksom hur liksom segregationen inte kan brytas ner, och det har att göra med boendet. Så jag tror att den här frågan kommer mer och mer i vanligt eller gemene mans valmedvetande. Men där tror jag också det på det sättet att där har vi politiker inte riktigt kunnat fånga det här. Jag tror att det har inte kommit upp i debatten just därför. Det är så enormt viktigt med den här typen av rapporter som man kan liksom
komma in i debatten och komma upp på, ja, som du själv vet, på Aktuellt eller vad katten som helst, för då händer någonting. Mm, de är aldrig med på de här SVT, nu pratar vi om 8 frågor. Men Mats Lindström som kommer alldeles strax på Novus och berätta mer om djupdyker i den här undersökningen, hans slutsats är ju att det finns väldigt stor potential för alla era partier att gå ut och ragga väljare just i bostadsfrågan. Ska vi se vad ni har för frågor? Vi har en där nere, du får en mikrofon alldeles strax. Ni får gärna presentera er också. Jag ser att jag snodde din kopp, Mia. Det står Mia på den, men då får jag ta en annan. Tack. Tack så mycket för det. Hans Eklund heter jag. Tack Mattias för väldigt bra svar, även om du duckade på det, en del av frågorna. Jag tänkte ställa en fråga som jag tror att du inte behöver ducka på. Om vi lämnar den dagspolitiska arenan lite granna och funderar lite granna långt fram, visionärt. Vad har du för vision av bostadsmarknaden? Och då är inte partipolitisk vision, utan vision av bostadsmarknaden. För det är ju knappast så partipolitiskt skiljande, gissar jag. Vi får se. Tack. Mm. Din vision. Hans, är det möjligtvis så att jag har haft dig som lärare? Jag misstänkte det. Kände igen dig. Jag är lite bländad av en lampa, men jag kände igen rösten. Hans har ju varit på juridikum, studierektor där. Jag själv studerat där, Uppsala universitet. Så jag får alltid nu, de här... Nu, jag brukar ställa frågor till honom, men ställa frågor till mig som har hamnat på pottkanten. Men visionen, Hans, det är ju på det sättet. Och nu får jag vara lite försiktig också vad jag säger. Nej, men det är ju på det sättet att... Precis som bostadsministern sa, att vi behöver säkerställa att folk, vanligt folk, kan bo i områden så du inte behöver kanske pendla 2 timmar ifrån till din arbetsplats. Det vi ser här i Stockholm är ju helt vansinnigt. Där vanligt folk, LO-arbetare, nu måste kanske pendla en och en halv timme för att utföra sina samhällsplikter, höll jag på att säga. Som brandman, sjuksköterska, undersköterska i en del av kommunerna. För att det inte finns boende för dem. För att man inte bygger exempelvis hyresrätter i vissa av de här kommunerna. Det där är inte okej. Och egentligen så tycker jag att det där borde vara en ryggmärgsreflex hos alla, oavsett vilket politiskt parti man är. För man kan inte ha det på det sättet. Du behöver folk i vården. Du behöver folk som poliser. Du behöver folk då som inte behöver ta sig en och en halv timme till sitt arbete. Men Mattias, vill inte alla ha billiga bostäder för alla? Jo, det tror jag. Men det händer inte på vissa ställen. Och varför inte då? Det får du fråga de som styr i kommunerna. Och det är ju på det sättet att det är ju det som också är så sorgligt. Och nu blir det politik här, och det var väl därför jag kom. Ja, men tittar vi på vad vi har lagt för förslag under den här mandatperioden. Vi har ju investeringsstöd. Plockas bort. Vi har energieffektiviseringsstöd. Plockas bort. Vi vill säkerställa att man trappar upp hyrorna på en rimlig nivå när du får de här stora renoveringarna. Plockas bort i förhållande till oppositionen. Man kan ju nästan fråga sig, varför är det på det sättet att oppositionen gör detta? Oppositionen. Ja, gör detta. Gärna det, för jag fattar inte det. Viktor Wärnick kommer att svara på detta från Moderaterna efter lunch. Vi har en fråga till där. Varsågod, i mitten. Du får en mick där också. Ja, hej, jag heter Björn Ljung. Jag är här i flera skepnader som person. Men jag är liberal politiker i Stockholms stad, ordförande i aktiebolag Stockholmshem. Det största allmännyttiga bostadsbolaget i Sverige. Också det bästa, säger de allra flesta. Ja, men det vet ni ju alla som sitter här. Nej, du ska inte komma undan så lätt. Därför att min fråga till dig blir... Vi har begärt länge, jag har talat med alla bostadsministrar sedan någon gång 06 om att möjliggöra förenklingar i byggregler och annat. Att våga göra exempelvis Stockholm eller delar av våra fokusområden till testbäddar för detta. Seriösa kommersiella bolag i branschen, de har listor på vad de skulle kunna sänka kostnader och hyror om de bara fick lite friare regler. Men detta stoppas hela tiden upp av
av den nationella nivån, av bostadsdepartementet. Du, får jag fråga dig, för du hade pratat sedan 06 med ministrarna, då har du ju varit borgerliga ministrar också. Ja, är det samma sak? Ja, men absolut. Ja. Nej, men jag säger inte att det här är att Kristdemokraterna som haft den posten under alliansregeringarna har varit bättre, men att där har åtminstone utredningar tillsatts men sen inte genomförts. Och sen har jag pratat med Miljöpartiets bostadsministrar, och nu är det första gången på länge som Socialdemokraterna har en bostadsminister. Mm, men då ska vi höra. Och sen en sak till, så tycker jag också att var tydlig med Stockholm är största kommunen i regionen och i Sverige. Vi bygger hälften bostadsrätter, hälften hyresrätter. Vi bygger också Stockholmshus som har 19% lägre hyror än i genomsnitt. Säg gärna Lidingö, säg gärna Danderyd, Ekerö och några till som inte bygger. Men vi bygger, alltså vi är inne i en rekordperiod vad gäller byggnation i Stockholmsregionen. Mm. Det finns det tydliga siffror på. Så två frågor. Vad som händer med det när räntan stiger nu. Men vi tar den här första frågan först. Det här med regelförenklingarna. Ja, tack så jättemycket, Björn. Och det är ju på det sättet när det gäller då regelförenklingar. Det är ju som, och det här är ju tråkigt svar. Det är synnerligen komplext. Och det är på det sättet. Ja, min ambition, nu ska man vara, och det här är ingenting jag skyller ifrån mig på något sätt. Vi har suttit i den nya regeringen sedan vi tillträdde, sex månader, knappt det. Vi kommer nu till ett val, men jag håller helt och hållet med dig. Man behöver titta på de här regelförenklingarna. Och det är på det sättet att alldeles oavsett om vi pratar infrastruktur så kommer alltid de här regelutmaningarna som ett stort hinder i förhållande till att man då eventuellt ska kunna vara progressiv. Och samtidigt så är det på det sättet att är man inne och pillar på de här bitarna, då blir det ju väldigt stora följdkonsekvenser. Och det är nog det som är ditt svar i förhållande till alltså oavsett vilken regering vi har haft här. Om vi har haft en kristdemokratisk bostadsminister i en alliansregering, eller vi har haft miljöpartister som är bostadsminister, eller nu en socialdemokratisk minister, så är det där synnerligen komplext. Men det innebär inte, Björn, att det är någonting som ligger på, högt upp på min att göra lista och se vad vi kan göra. För jag håller med dig. Jag är själv jurist. Finns ganska mycket man skulle kunna göra för att eventuellt underlätta utan att för den sakens skull rucka på rättssäkerhet och inflytande. Men du, Mattias, skulle man kunna göra, han var lite inne på det här också, Stockholm till någon slags testbädd? Där man många får som vill ha de här mer. Testbäddarna, det är väldigt ovanligt, men det innebär inte att man inte ska göra det. Det är väldigt ovanligt att man tar ut ett område som testbädd för att testa en lag. Alltså att vara en sån försökskanin kan jag tänka mig att det finns en del funderingar på om det är ens legalt möjligt. Men det kommer också vara väldigt stora diskussioner om man skulle göra det på det sättet. Och Stockholm är inte vilken landsända som helst om man skulle göra det på det sättet. Sen har du helt rätt. Jag kanske skulle vara tydligare med att säga Lidingö. Jag kanske skulle vara tydligare med att säga Danderyd. Så då gör jag det. Helt rätt. Då är det sagt också. Har vi någon avslutande publikfråga till Mattias? Du, Mattias, vi har ju en fråga till er också. Innan vi ställer den i Menti här så tänker jag att ni är ju ett departement som har en del av bostadspolitiken får man säga. Men ni har ju till exempel inte skattepolitiken. Den ligger på finansen, jätteviktig ändå för bostadspolitiken. Hyreslagstiftningen ligger hos inrikesministern. Hur känns det att vara lite sådär, nej men lite avlövad? Ja, men det känns ganska bra. Det känns bra? Okej. Nej, men det är ju på det sättet att, och det här måste man har någon viss respekt för också. Och man kan alltid fundera på hur man ska göra, alltså organisera regeringskansliet. Men till exempel när vi pratar om jordabalken, då kanske den faktiskt ska ligga på justitiedepartementet, för det är där juristerna finns som har hand om det och har varit så under väldigt lång tid. När det gäller skattebitarna, ja, det är väl ganska naturligt att det ska ligga under finansdepartementet. Och sen har vi då bostadsministerns portfölj som då innebär att du får då dra resurser från olika departement, försöka diskutera med de andra departementen. Å andra sidan så ser jag också det som en fördel.
För då innebär att du involverar faktiskt väldigt många departement och inte vilka departement just utser. Finansen är stora maktcentrum alldeles oavsett hur det ser ut i förhållande till vilken regering du sitter. Så det är väldigt bra att ha de olika bitar, för att man blir ju som en blåslampa. Man blir ju som en blåslampa. Vi vill ju genomföra kanske någonting, och det, nu pratar jag generellt, och så går man till justitia, vi behöver göra det, och så får man en bra argument och så börjar diskussionerna där. Så det är så liksom den förvaltnings eller ja, hur Oxenstierna en gång i tiden tänkte sig, och jag tycker det är ganska bra. Mm, ni måste bli ännu bättre på att samverka alltså, för ni är och knackar där på dörren hos Finansdepartementet. Det är ju väldigt många som knackar på dörren hela tiden. Ja, det är en lång kö. Och vill ha pengar, det är lång kö. Och ni, ska vi kolla mer vad ni tycker om det här med bostadspolitiken som en valfråga? Gå in på menti.com och så får ni svara på om ni tror att bostadsfrågan blir en valfråga. Nu är det väl en lite tiltad publik här som är extra intresserad, tänker man. Men det är ändå 20 som säger nej. Vad tror du, Mattias? Kommer bostadspolitiken att hamna högre upp än den brukar? Det beror helt och hållet på. Det beror helt och hållet på vad media också väljer att lyfta. Det är alltid lätt för politikerna att skylla på oss. Ja, men det stämmer ju. Det stämmer. Får du till exempel något stort reportage där vi har renovräkning på gång, alltså som är helt galet, jag tycker det är helt galet det, då kommer det upp på agendan och då är det alla partier, och det är tråkigt att det ska behöva vara på det sättet, då blir det en fokus på det. Men det är realiteten i förhållande till hur medialogiken fungerar. Jag är ledsen att säga det. Jag hoppas, och det här är inte utifrån att det här i mitt och Johans ansvarsområde, att det här blir en större del i varför. För det har en sån stor betydelse, precis som jag inledde med att säga. Har jättestor betydelse, inte bara utifrån det här politiken, men i förhållande till segregation, integration, allt. Mm. Då tror jag att den här politiken hoppas tillsammans med dig att det här blir en stor valfråga. Jajamän. Stort och varmt tack, Mattias Langgren, för att du var här. Tack så mycket.